Lyxig frukostbuffé. God morgon! Befinner vi oss i San Diego och idag påbörjar en roadtrip som ska ta oss lite hej överallt. Vi vaknar 5 typ. Jag har checkat ut från hotellet. Nu är klockan typ 8:30 och vi är på väg till Albin Moa och sen ska vi surfa lite. Nu har vi ätit frukost och ska gå och surfa den här goa morgonen. Nu ska vi vara lite surfat. Hur gick det, Bangen? Lite svajigt. Har du varit lite jobbiga vågor? Mm. Och snart blir det LA! LA, LA! Mina dömmar om LA. Sitter du vid köksbordet med mig? Den här fick jag av julklappsleken. Och det var Baggen som hade köpt den. Legend. Hon tog allt nu. Nu börjar en typ en veckas roadtrip genom USA. Men... Tjena, vilken låt som helst. Åh, läcker. Vet du vad som är så bra med Blankenstedt? Den här sidan funkar också ganska bra. Det är liksom en liten krog. Nu har vi tagit första stoppet. Här är en hand. Amazing Grace. Där har du. Vem är du? Baggen. Det vet nu. Vi har stannat och ska handla för mamma är lite hangry. American candy. Nu så har vi checkat in på vårt hotell och ack så lyxigt det är. Det är inte klokt, ni ser ju. Det är ingen solsta. Nu så är vi i Los Angeles. Och gå runt just nu i Chinatown. Nu är vi på en Kina restaurang och maten har kommit efter en evighet. Nu så har vi åkt upp i ett väldigt högt torn. 350 meter typ är det. Hotellet igen och det är läggdags för det är jättesent och jag har ändå varit vaken sen 5. Klockan är typ 9. OMG, Google kommer pepsin. God morgon vloggen. Klockan är 7:20. Hela familjen är duschade och vi vaknar, någon vaknar 5 idag, vi vaknar 6:30. Man är fortfarande lite jetlaggad som ni kanske förstår. Men nu ska vi åka och äta frukost någonstans, tror jag. Nu har vi tagit oss till McDonalds här vi äter frukost. The pancake.
Sausage burrito. Nu har vi parkerat här i Venice. Här finns det hemlösa och hipsters. Och vi glider runt. Typ i den här bilen. Är det hipster eller uteliggare som bor där? Men absolut, det är ingen uteliggare om de har en bil. Vi har tagit oss till ett köpcentrum och här har jag köpt en tröja. Ja. Nu går vi på en gata som pappa vill gå på, för det är tydligen, eller har varit massa rockstjärnor eller något sånt här. Kolla Arnold! Va? Nu vill jag handla lite. Drickorna ballar ju. Hej vloggen! Nu är vi på väg till Griffith Observatory. Här kommer lite pix. Där kom lite pix. Vi ska vi ska äta picknick och kolla på utsikten. Ta oss ner. På en picknick! Det är en sallad och morgon. Hej mamma! To Detroit, yeah, the place that I rest, where the ladies got asses and la la sex. And how the land of y'all is one of the best. Hipstern, det kan inte bli för cringe. Oj. Nu så har vi stannat i, eller vi kom ner från skylten och det där, tog bilen och nu har vi tagit oss till Hollywood. Kommentar någon? And we are free, sim. Yeah, hey, well, inte jättevarmt. Hurry, I'm losing it. Hotellet en stund och ska åka, eller vi ska gå och äta lite middag. Kom här, kom här, det här kan bli bra. Kom här morsan, kom här, kom här. Fuck sorg, man vill ha ben. Så är vi tillbaka på hotellet och ska gå och lägga oss, för klockan är faktiskt hela 10. Och den här vloggen tar slut här. Hejdå, godnatt.